I den här videon så ska ni få följa med på vårt största äventyr hittills. Hela vägen till foten av världens högsta berg. Mount Everest. För 12 år sedan så tog vi oss upp för Nackas högsta berg och där tändes en gnista. Sedan dess har vi bestigit Sveriges högsta berg, Kebnekaise, Norges högsta berg, Galdhøpiggen, och för 2 år sedan tog jag mig upp på toppen av Afrikas högsta berg, Kilimanjaro. Och efter varje berg har samma fråga dykt upp. Vad blir nästa? För några månader sedan blev vi kontaktade av vår vän Jonas, mest känd som Naprapat Jonas. Han berättade då för oss att han ska satsa på att bli den 40:e svensken att ta sig till toppen av Everest. Och där och då så blev det självklart för oss vilket vårt nästa äventyr skulle bli. Så planen är att flyga till Lukla, världens farligaste flygplats, och sedan vandra i 11 dagar genom Himalayas dramatiska landskap upp till Everest Base Camp. It's at 5,300 meters. It's higher than most of the 7 summits. It's serious altitude. Treat it as a peak in itself. Och det är inte sträckan som är värst, det är höjden. För varje steg vi tar blir luften tunnare och tunnare. Och vår största fiende under vandringen är höjdsjukan. Så för vissa kan betyda att äventyret är över innan det ens hunnit börja. Men om allt går vägen så möter vi upp Jonas, sover över i baslägret och lämnar sedan över kameran till Jonas som förhoppningsvis tar den hela vägen upp till toppen av världen. Det låter ju som en dunderidé liksom, men behöver vi inte träna inför det? Jo. Ja, och där och då insåg vi att om vi ska ha en chans att lyckas med det här så måste vi komma i vårt livs bästa form. Vi hade bara 5 veckor på oss. Så det var bara att sätta igång direkt. Och det här äventyret gör vi i samarbete med våran partner Celsius. Ute här och kutar på Gran Canaria. Det är här jag tänkte komma igång med träningen. Just nu är mitt livs sämsta form. Jag hoppas på att kunna komma igång här. 1 mil på schemat idag. Så det är bara att köra. Känns tungt som fan. Du får ta det försiktigt bara med lederna. Det är inte bra att chockträna för mycket. Nej. En mil om dagen, alltså om du ska göra det i 2 månader, då kan det nog bli tufft för knän. Nu kan jag mål här på 1 mil. God morgon. Det var ju dagen efter milen. Det känns ingen bra alls, måste jag säga. Det var nog ingen bra idé att ta ut sig så där på en gång. Jag känner det i mitt ena knä. Det känns ingen bra alls. Och känna det här när det är så kort tid kvar också. Har inte så mycket tid att träna. Jag skulle lyssnat på Kulan och Jonsson. Ja. Vecka 1 av träning. Känner mig fan ruggigt. Ja, men svag alltså. Inte i form. Men nu tänker jag ska verkligen gå all in i det här. Och se hur jävla bra form jag kan bli på 5-6 veckor eller vad det är. 12 kilometer avklarat. Jag har ju aldrig gjort något i närheten av det här. Min längsta hike har ju varit när vi körde Trolltunga och det var ju några timmar på en dag. Det kommer ju vara mer vandring än det varje dag i typ 11 dagar här. Jag har aldrig varit i närheten av så här högt upp heller. Det är det som skrämmer mig lite, men fan det är bara kötta nu alltså. Nu är det bara lock in boys. 100% lock in. Den går vinst! Som vanligt så kommer vi på saker så jävla sent, så att det är 3 veckor kvar. Sen ska vi börja vandringen till Everest. Och vi körde nu ett pass, alltså så här, ändå ganska mycket flås och grejer. Kolla Jonas. Jag menar, det kommer bli betydligt mycket jobbigare än det här kan jag säga. Jag måste ställa in. Ställa in hela skit.
Där har vi han! Tja! Halloj! Välkomna grabbar! Tjena! Tjena mannen! Vi har inte träffats förut? Nej, vi har inte träffats. Nej, kanske ska åka hem först. Jonas! Tjena Jonas! Tjena mannen! Naprapat-Jonas är på plats. Aldrig stelare än när Jonas kliver in i studion. Men bara man ser dig så känner man men vi har lite att jobba på här. Mitt namn är Jonas Parandian och jag är naprapat. Och jag har egentligen hela mitt liv varit intresserad av kroppen och utforska den på olika sätt. Primärt så har det varit mycket träning och det ledde mig in till liksom mer hälsobiten. Därför började jag studera till naprapat för att lära mig mer om kroppen. Och då förstod jag också hur viktigt många andra bitar var, liksom de här sakerna runt omkring som kosten, sömnen och det mentala. Och någonstans där också har jag upptäckt hur viktigt naturen har varit för mig och det har fått mig att börja utforska den. Allt från överlevnadsutbildningar till hur jag kan klara mig ute i vildmarken till bestiga berg och testa mina gränser på det sättet. Ja, här är lite av prylarna. Ja, för det här är lite av grejerna va? För att det är, jag tänker att det är ännu mer vandringsgrejer. Ja, exakt. Det är dubbla två sovsäckar. En för -40. Ja, det är en stor Kolla in den här säcken! Jag har aldrig sett en sån här. Är det här sovsäck? Ja, det är -40. Kolla in, jag har aldrig sett en sån här. Vill du provligga? Men alltså jag blir helt bubblig i magen. Alltså, för det här är helt sjukt. Vi ska till toppen av Everest i tanken nu. Det är tanken. Det är helt galet alltså. Men det här kommer du klara dig, det känner jag. Hur känns det? Känns underbar ju. Alltså hur skönt som helst. Det här är också för -40. Den har man på sig när det är kallt och det börjar bli när man närmar sig toppen. Då. Det här vill man nästan ha när det är kallt i Stockholm. Jag tror att jag kommer glida runt i den där på vintern. Har du gått in de här skorna? Nej. Bara använt dem typ en gång. Ja, det är ingen. De ser fan de out of the box. Hur lång tid är det du drar nu då? Knappt 2 veckor. Knappt 2 veckor? Ja, shit. Så det börjar dra ihop sig. Och hur känns det? Är det pirrigt? Ja, men lite. 1 år sedan exakt så var jag i Nepal och besteg berg runt omkring Mount Everest. Det högsta berget vi skulle bestiga då var Lobutche East Peak. Och på den summit-pushen, den natten när vi var på väg upp mot toppen på Lobutche, då gick vi på en ridge, en bergskam, och så såg man ner till Everest Base Camp. Dels var det väldigt vackert att se den där liksom lilla byn med tält och små lampor. Mount Everest har för mig varit nästan som ett sagoberg eller något som är ouppnåeligt. Men där liksom såddes ett frö som ganska snabbt växer sig starkare och större och blev den här drömmen som jag nu vill försöka uppnå. Det är bara halva vägen upp, sen ska vi ner liksom. Ja, för mig är det toppen som är målet. Det är så. Så går du lägger Jag är inte rädd för att dö. Men jag funderar på vissa av de här momenten med liksom krevasserna när man ska gå över steg, isklättring som jag har inte så mycket erfarenhet av. Så liksom, allt kan hända. Alltså, även om hur väl förberedd man är så kanske man inte kommer hem igen. Liksom. Ja, men det måste du göra. Det här är min hypoxgenerator som akklimatiserar vilken höjd man vill ha. På den här så är det då 4000 meter som högst. Alltså ni kan få testa. Det är så fort man slår på den här, om jag stänger in i tältet, då kommer ni se på syremättnadsringen att bara efter några minuter börjar den droppa i syremättnaden. Ja, det är så. Jäklar! Du är en sån teknikgenerator. Du kommer ju vara lite akklimatiserad när du kommer dit då. Till det. Exakt. 6 dagar i veckan, 10 timmar om dygnet ska du tillbringa i tältet. Har du haft sex i den här kammaren? På hög höjd. Har du haft sex på hög höjd? Höghöjdssex. Är det något du vill testa? Jag med dig. Exakt. Jag ligger på stadie 98%. Puls på 70. 8 är jag också på. Så nu får de smaka på lite. Nu går vi upp, maxar vi. Så nu är det på 3962. Jag tror att det bara tar några minuter så kommer det vara som på 4000 meters höjd. För när jag var på Kili, då åkte jag på världen, alltså en riktig jävla höjdsjuka grej. Så jag hade allting förutom yrsel. Så jag mådde illa, spydde, diarré, feber, liksom hela paketet. Så det är lite oroligt ska hända nu när vi vandrar till basecamp. Ja, inte här i tältet får du spy. Diarré, spyd. Blir man trött av höjden, Jonas? Det kan ju vara ett symptom att man börjar bli trött och seg. Jag tror att jag är helt sjuk just nu.
Jag snabbt springer ner med dig till våning 1. Men nu är min på 88. 88? Nej, procent. Ja, det är 89. Nu händer det grejer. Oj, nu piper den. Min vibrerar också. Ja, 79 kommer ner till. 86. Ja, nu går det faktiskt en grej här. Toppen av Kilimanjaro som är knappt 6000, då kan man säga att ett andetag innehåller bara en tredjedel av syret som du får 1 meter över havet. För att kompensera det så måste du kanske andas snabbare och hjärtat måste slå snabbare. Om kroppen inte klarar av att andas snabbare eller hjärtat kanske liksom inte klarar av att pumpa runt syret så effektivt, då drabbas man av höghöjdssjuka. Och det som händer då, det är att hjärnan börjar svälla. Den får för lite syre, får för lite energi, och problemet då är ju att vi har ett kranie, hårt skelett runt hjärnan, så att när hjärnan sväller, den kan inte svälla hur mycket som helst, så den börjar ju trycka mot kraniet, och då blir det som att få en stroke. Höghöjdssjuka kan te sig på olika sätt beroende på vilken del av hjärnan det börjar trycka på först. Liksom. Allt från personlighetsförändrad till att du kan förlora synen om du trycker på liksom det centret som har med synen att göra. Förlamad, det kan, men de första symptomen är ju en överdriven trötthet, illamående, huvudvärk och så vidare. Mm. Men nu kan jag faktiskt känna av lite. Ja, jo, jag med. Jag känner mig lite tung i kroppen på något sätt. Märker du en skillnad? Ja, absolut. Ja, faktiskt. Ja. Känns att lungorna blir större nästan. Ja. Jag brukar mycket, alltså det är så jävla skönt. Ja, väldigt skönt. Väldigt skön luft här ute faktiskt. Nu känner jag mig nästan lite ivrig. Ja, faktiskt. Ja. Vi ska testa på lite av pass han brukar köra och har kört länge nu inför Everest. Så vi får ju bara ett litet smakprov på vad han har utsatt sig för själv för ett tag nu. Bra jobbat. Hela det här senaste året så har det varit full fokus på Everest. Så all träning, egentligen allt jag har gjort, då har jag haft liksom Everest. Det har varit prio. Jag har tränat 2 gånger om dagen, 6 dagar i veckan i snart ett år. Och innan dess har jag också tränat väldigt mycket, men... Bra, Tulan. Bra! Åh jävlar! Kom igen! Man måste bara få momentum där. Fy fan! Kom igen! Ja, tack! Jag fattar inte. Det är bara en sträcka kvar. Skönt va? Jag har ju prioriterat bort, jag har inte träffat vänner på samma sätt, inte följt med ut på middagar, noga med att inte bli sjuk, så undviker folk som är liksom förkylda, och det var liksom mycket tid själv. Och det är liksom inte kanske det roligaste som finns, att bara tillbringa, liksom träna själv eller vara själv så. Fuck! Fortsätt! Nu är du på väg mot en annan bergstopp, men det är där, bra. 3, 1, yeah! De är grymma. Både bra för pannbenet, sen också styrkeuthålligheten. Sinnessjukt! Jag är väldigt nöjd med att jag gjort det, för nu har jag varit helt skadefri och frisk i ett helt år, så jag har fått till väldigt bra träning. Jag ska måste gå. Det ser ut som när jag björnar ner er båda två. Jag har aldrig varit så här gas i benen. Är det där din gångstil nu med? De har ju bara haft 1 månad på sig att förbereda sig. Och jag vet inte heller riktigt hur mycket de har hunnit förbereda sig den här månaden. Så egentligen skulle man ju önska att en mycket längre förberedelse. Ja, nästan i 5 minuter. Hitta andningen, stora andetag. Bästa håll till fyll och håll kvar lite också. Bra. Första 6 minuter då. Nu är nere på 63 i syremättnad. Han kämpar på bra. Nu kommer han tillbaka med andningen och får upp det lite grann. Men det är viktigt att hitta det här lugnet med andningen. Så fort du är under 90. Jag mår illa. Mår du illa? Ja. Vill du avbryta eller? Jag tror det. Då trycker du på stopp bara. Ja, läskigt. Jag har gjort illa mina knän ju, så att jag behöver stå vid bänken idag. Och det känns faktiskt väldigt skönt. Jag ser båda er. Är det så här det känns att vara ute och gå på så här hög höjd? Både ja och nej. Alltså, nu kommer du direkt upp till 4000 meters höjd. Ja, just det. Du kommer ha akklimatisera dig. Just alltså, det. dag för dag kommer din kropp hinna vänja sig. Ja. Skulle en helikopter släppa dig på 4000 meter Just det. och du skulle gå i den här takten, då skulle det vara så här jobbigt. Så att kroppen har ändå många dagar på sig att anpassa sig. Just det. Och det kommer inte gå så här snabbt. Nej. Jonas! Ja, grym. Legend alltså. Fan vad grym ja, verkligen. Tack för det här Jonas. Bra krigat. Ja. Så ses vi i Basecamp då nästa gång. Det kommer bli fett. Det är jävla sjukt att ni ska dit också. Det är där vi kommer ses nästa gång.
Nu är det inte lång tid kvar alltså. Med de sista veckorna innan resan. Så nu är det bara att grinda på ordentligt. Och ge fan på att lägga ner den tiden som krävs. Lite ner hjärtat och köra alltså. Nu kör vi! En minut kvar! Vi är i mål! Ja jävlar! Så skönt när de hinner klart. Man får lite så här gåshud nästan. Ja, man blir taggad Ja, här. man är stolt Oj, över är du de också här. Vi börjar med Jonas då. I första testet för 4 veckor sedan, då hann du med 3 varv. Idag 6 varv. Dubbel! Dubbel! Så jävla bra! Jonsson, du hann 4 varv. Idag gjorde du 7 varv. Oj! Jävlar! William Forslund. Första veckan 4 varv. Du hann 8 varv! Jävlar! Det är så. Jag tänkte inte att ni skulle göra så här mycket mer. Ja. Hello, man. I know you. Hello, Pontus. Nice to meet you. Welcome to Nepal. Thank you very much. First time in Nepal? Yeah, first time. Yeah. Nice to meet Thank you. Trevligt välkomnande här i Nepal faktiskt. Jag har aldrig fått en sån här krans. Det är ett trevligt sätt. Välkomna till Hawaii då. So guys, this is Kathmandu. Great to be here. Det här känns större äventyret. Kan ni känna stämningen i luften? Ja, så fan. Det känns fortfarande lite overkligt tycker jag. Alltså, men det är som att det börjar bli lite mer och mer verkligt för varje steg jag tar. Vi har flugit i 17 timmar också. Så hjärnan är ju lite som en smet just nu. Och alla vi tog en björn, någon slags björnpontus gav oss. En godisbjörn som man käkade som var jättetrött. Det var något konstigt i den där björnen. Men ni somnade ju. Ja, faktiskt. Ni alla somnade. Men det känns fortfarande som jag sover i mitt huvud. Jag tror jag har fått psykos. Det är inte superbjörnar. Welcome to Kathmandu. Sådär, då var man i Kathmandu. Ja, rakt i kaoset. Mycket action. Ja. Mycket action i Kathmandu. Alltså de tutar ju så jäkla mycket här. Helt galet alltså. Jag har ju varit i andra delar av Östasien, men det här är ju en nytt typ av kaos för mig. Men vi har några grejer som vi behöver fixa innan vi ska till bergen. Och det ena är att fixa liksom det sista gearet. Det känns inte som att det kommer vara något problem, för att det finns det hur mycket som helst av här. Och sen tänker vi att vi bara ska utforska Kathmandu och se vad det har att erbjuda. Sen drar vi till bergen. Sen blir det kallt också. Det är sjukt att komma från Stockholm där allt är bara lugnt och tryggt. Och, folk kör ju går överallt. Det finns ingen struktur överhuvudtaget. Det gäller att akklimatisera sig snabbt alltså. Annars blir man påkörd. If you bring it, you can climb Everest. Oh yeah, okay. Maybe we should bring it just in case. If we get the feeling. Nu ska vi hämta ut våra sovsäckar. Vi bestämde att hyra det istället för att släppa med det från Vedala. Ja, jag har inte heller några sovsäckar för så kallt. Nej, det kan ju bli minus 30 på kvällarna, boys. Minus 30. Det är kyligt alltså. Cold is this for?
It's minus 30. Minus 30. Oh, minus 30, okay. It's more than enough in base camp. Yeah. 18 times he has summited Everest. 18. Yeah. And he's I've been many times. Wow, that's but crazy. only I did 18 times. Yeah. Okay. Only 18 times. Yeah, only 18. Really? But I've been more than 50 times. 50 times. Expedition. Wow. 50 times. Are you still climbing or? No, I quit from 2013. You quit. Guinness World Record. Oh, Guinness World Record! Va? Och han bara jobbar här i den här biten. What? That's amazing. Wow. Okay. Now my brother 21 times. 21. Yeah, they're still climbing. Sätta det i perspektiv, det är 40 svenskar totalt som har bestigit Everest. Och han har gjort det 18 gånger. Det var ju helt random ju, som han bara jobbar här i den här butiken. Ja, det är pålitligt. Det är pålitliga säckar det här tror jag. Det finns ju en officiell Everest-öl. Eller det är en öl där det står Everest på. Ja just det, du har snackat om det. Och det är till han som är på bilden på den där Everest-ölen. Det är sant, alltså på omslaget. På omslaget. I'm Sherpa. You're Sherpa generally like already climatized. Yeah. Because we are living on the mountain region. Yeah. We are living 4,000, 3,000 high meters. You miss climbing the top? No, 2013 I've been my last Everest summit from north side. After I shift in Nepal side, but Nepal side big problem for the 2014. Gumbo Asbol there, many my friends are dead there by avalanche. And after 15 again I've been there, but earthquake. Earthquake made big extent. The ground is shaking. Oh! That's a hurry! Fuck! And after I quit, normal climbing, now finished. It's not worth it. Yeah. I still live Kathmandu. More safety. But the traffic in Kathmandu is kind of wild. Thank you man. Yeah, thank you. Nice to meet you. Jag tror att han har testat Celsius innan. Guinness. Jag skulle bli väldigt förvånad om han hade gjort det. Have you tried Celsius before? This is energy drink. energy drinks. Are you sure I'm alive after drinking No, this? I'm not sure. But you can try and tell us what you think. Good. Good? Yeah. No, you have Dalbat power. We have Celsius power. Yes. It's not alcohol, right? No. Don't try. Yeah, it's a good shot. Yeah. Have you tried LSD before, or is this LSD? Was that journey? Yeah. The journey. Yeah, I'm there. Okay. With Peter Istamare. Peter Stormare. Yeah. So you met Peter Stormare. Wait, he's a nice guy, but very stubborn. Okay. A little bit get angry. He didn't win. I can see that. Right now we are at Patandabai Square. This is one of the UNESCO World Heritage Sites of Nepal. 50 temples and monuments, other temples and monuments related to Hindu god and goddesses. Wow. And it is said that at the time of the Buddha, the monks of the Buddha, they came here for the promotion of the Buddhism. That means before 2,500 years. Nepal is one of the oldest country in the world. The Nepal was existence before 5,000 years also, and it never been colonized. In the 17th century, the British, they conquered India. They ruled India from the East India Company. They also tried to come to Nepal, but with the Nepalese fight with the British, they didn't have the war skill to do war in the mountain, but the Nepalese had the war skill to do in the war, and they couldn't come to the Nepal and protected till now. Whatever you see, the heritage, they are not inflected from the other country. Whatever you see, they are the original one. Det är så häftigt med alla detaljer i de här tempelbyggnaderna. Alltså i trät framförallt. Man har en känsla att det här var ju alltså under Nepals guldålder. Alltså. Jäklar, då var det nog ett häftigt kungadöme här. Alltså.
Kathmandu är en väldigt häftig stad. Mångkulturellt, och han berättar något intressant att Nepal är landet med fler gudar än människor. Nepaleserna, de ser allt med djur som gudar, bergen som gudar, Mount Everest är en gud. De ser människor som gudar. Hade du och jag kunnat varit gudar potentiellt då? Jag tror inte det faktiskt. Jag tror vi har gjort för mycket skumraskaffärer. Fan då. Det här är ett kasino. Dalbat. Är det här Dalbat alltså? Ja. Det är ju en lite mer avancerad form av Dalbat, tror jag. Ja, men låt mig dra lite historia kring Dalbat då. Det är Nepals huvudrätt. Men de älskar sin Dalbat här i alla fall i Nepal. Och det är väldigt vanligt när man vandrar, då bjuds mycket på Dalbat. Så det kommer bli mycket Dalbat kommande dagar? Det kommer garanterat bli. Ja. Det finns ju något uttryck som heter Dalbat power 24 hours. Ja. Får man bli strong av Dalbat. Good Dalbat? Good Dalbat, precis. Se vad det här är. Det här var bra som tusan. Väldigt kryddig och... Var någon ost? Ja, det är paner, palak paner. Okej. That is Lukla. Right. And that is base camp. Wow. Oh, it's a long journey. Yeah. Land here and start to walk. This is the Tranupagding, Namche, Tengboche, Dimboche, Labuche, Gorakship, Kalapattur, base camp. Oh, wow. How many kilometers were you? About like 128. Basically, when above 3,000 meters, you start to feel altitude. But we will take Diamonds. Diamonds, yes. Okay. När han visade hur stort det var. Och då var också första gången jag förstod att det var också till 5500 meter vi skulle till. Då fick jag en boll i magen. With your guide, now you have to climb Kalapattur after lunch. You can try it. Vi ska upp till 5 och 6, det kommer bli det högsta vi går till. Och på 5 och 5 så började jag hallucinera lite. När det var killig. Det kändes som jag flög lite. Nej. Okay, så det vi potentiellt gör dag 6 då redan. Drinks lots of waters. Yeah. And always follow your guide. I guess our guide will set the pace. Yeah, guide will set the pace. No, we are rookies. Yeah. They climbed it's a mountain called the Hammarbybacken. It's a good practice. Hammarbybacken is a good practice place for coming to mountain. Because lots of trekkers from Sweden, they go there and try. I stayed in Nacka. Yeah, we are from Nacka. Sweden feels so close with you guys. Yeah. So crazy. It's crazy that you can just name up Hammarbybacken and You guys use Facebook? Vad känner du inför resan? Jag känner mig lugn alltså. Det är ni som skrämmer upp mig, känner jag. Jonsson och Kulan nojar upp sig själva. Och den här höjden är ett problem. Vad fan är det? Det är väl inget problem. Nu klipper vi in foreshadowing-klipp när Pontus står och spyr uppe bland bergen. Jag har ju liksom växt upp i en bergsklättrarfamilj lite. Min pappa har inte haft några problem. Så jag hoppas på att det är detsamma för mig. Men man vet ju aldrig. Det kan ju vara väldigt random. Nu håller vi på med sista packningen. Vi packar över allt vårt skrot som vi har haft med från liksom resväska som vi flög med till duffelbags. Imorgon, då smäller det. Då ska vi flyga till Lukla med ett... det är ett litet propellerflygplan va? Ja, med ett litet propellerflygplan till Lukla som är... Ja, det sägs ju vara världens farligaste flygplats. Three people were killed when a small plane veered off the runway while taking off and hit two helicopters. This happened at the Lukla airport in Nepal. Lukla airport is considered one of the most difficult and dangerous airports in the world because of a short runway of just 527 meters as well as challenging terrain. Alltså det är liksom bara en liten jävla landningsbana uppe i bergen. Jag ska inte kalla mig en flygrädd person. Men jag är lite nervös inför det faktiskt. Det tycker jag känns lite läskigt. Vi ska i alla fall upp tidigt som fan imorgon och hoppas på att flyget avgår klockan 7. Men med största sannolikhet så kommer det inte göra det. För att man måste vänta på att vädret är perfekt innan man kan flyga. Så när Kulan var här sist då fick han vänta i 8 timmar tror jag.
done this one before? Yeah, I've done, and it was so scary. Like some pizza. Oh, yeah? Even for you? I have some video. Yeah. Shit. Fan. Alltså jag har ändå tänkt att det är lite krydd kanske. Men nu känns det inte som det längre. Alltså nu, mitt i allt det här kaoset, då kommer de frågar bara, vill ni åka helikopter istället? Ja, tydligen så är det så jävla dåligt väder i Kathmandu-regionen. This is Nepal, everything is possible here, okay? Okay, now we go by helicopter. Yeah. Okay. Passport för helikopter. Yeah, ja, det är skönt. Jag kom också på nu att jag glömde mitt pass. Jag hade mitt pass med. Och så säger en snubbe, han bara, har du bild på ditt pass? Jag bara, ja. Han bara, men då är det lugnt. För att vi fick liksom ett val nu om vi ville potentiellt vänta hela dagen för att flyga eller ta helikopter nu. Men det känns också som att, jag vet inte, jag har en känsla av att det här var ett viktigt val nu precis då. Förhoppningsvis har vi tagit rätt val. Ja, jag sa det. Tänk om det visar sig att planet vi skulle ta, att det kraschar. Men att vi klarar oss med helikopter. Men då säger Jonsson, eller så är det tvärtom. Ja. Då börjar jag bli lite nervös här. Det blir ganska snabbt action sådär, för att de har ett så här väderfönster. Så att nu är det bara tut och köra. Så ska vi på helikopter. Känns fortfarande inte helt som att jag fattar vad jag är ett min på. Survey 536, good morning, stand number 6. Stand number 6, copy to 536. Ganska läskigt att det är fan, jag har aldrig åkt ut där fint. Nej. Jag tror det är väldigt omöjligt att göra det. Ja. Jag ska därför inte flyga när det var så här till film. Nej, exakt. Ja. Piloten håller på att försöka parera molnen. Liksom. Ja. Hitta luckor nu. Ja. Han försöker fokusera så fan. Ja. Fan vad gött alltså. Det är jävligt mycket kyligare i luften. Nice. Hello, welcome to Nepal. Introduce yourself to the camera. It's me, Pemba Sherpa. Pemba Sherpa. Local guide. Yes. Nice to meet you. Hello. Pontus. Awesome. Nice to meet you. No. How many times have you done the trekking to Everest Base Camp? Many times, uncountable. Uncountable. Yeah. How old were you when you started? Yeah, when I was 15 years that time. 15 years? Yeah. Oh, okay. You're a really good guy for us to have with us. To reach. Yeah, it's an honor. Reach our goal. Yeah, really? Oh, that's crazy. Är det inga med flighter idag? Nej, jag ringde precis och alltså han var på flygplatsen och kollade läget. Det planet vi skulle åka med var tvungen att vända. Nej, du skojar! Wow, jävlar, då var det ju tur att du glömde passet. Jag glöm. Jävlar, vi på något sätt inte ska kanske... Nej, don't jinx. Men vi brukar ju ha ganska mycket tur. Jävlar, sjukt ju. Alltså första milet uppe. Nu är vi 2800 meter över havet. Så det är alltså högre än något svenskt berg som existerar.
Jag tycker man kan känna ändå att luften är tunnare när man andas. Här har vi då vår dagliga dos av medicin. One a day. One day. Yeah, and it's against height. Don't work like ego. Nu börjar vandringen. Det är nu träcken sätter igång. Vilket är gött, för nu har man gått runt och väntat på det här. Och känt att man har stått vid liksom startskottet och vill ge sig iväg. Så att nu äntligen så börjar vi vandra mot Everest Base Camp. Det är mysigt i Lukla ju. Men jag hoppas nästan lite att vi fastnar i Lukla på vägen hem. Då kan vi sätta oss på pubben där borta. Bli hammered. Hammered in the mountains. Jag har inte druckit öl på länge som fan, 1,5 månad. Det ska bli så jävla gott att fira efter vi kommer ner från berget med en stor, alltså den största ölen jag någonsin har druckit. Här börjar vandringen ordentligt. Så här i portalen till vandringen. Ni vet vad vi har sparat till det här. Ja, som jag släppt på hela resan och väntat till det här ögonblicket. Ja. Det är nämligen så att vi har med oss den absolut senaste Celsius-smaken. Ingen av oss har smakat den. Nej, vi har hållit oss för just det här ögonblicket. Men jag har hört att den ska vara i min smak. Ja. Det är ju pina colada, så gillar man det så är det ju en kokos och ananas. Ja, jag älskar det. First taste då. Man känner kokosen. Jävlar, ja. Ja, den var grym. Ja, det här är ju... Den var jäkligt bra alltså. Det här är ju något annat typ. Ja. God kokossmak. Det är som en läskvariant på pina colada. Ja, den var ju skitbra ju. Den var riktigt fin. Alltså. Len och trevlig. Celsius har gjort det igen. Ja. Vi får väl passa på också och tacka Celsius så mycket för att de hjälper oss att komma iväg på det här äventyret. Ja. Och testa den nya smaken Playa Vibe. Skål! Skål! Ja, fan, det känns overkligt. Det här har vi dels så har man ju sett fram emot det här i många år. Det här ska jag säga har varit uppe på bucketlistan länge, bara att se Mount Everest. Ja. Men också nu, vi har ju förberett oss så mycket inför det här. Så att det känns så knäppt att nu, det här är det vi har förberett oss inför. Nu får man ställas på test. Alltså, exakt. Det var ganska intensiv träning, men lite mer än en månad innan. Och så fullt ös. En jättegullig liten, alltså hur liten get som helst där inne. Hello. Very cute. Can I उसको आमै मरेर छैन. Very cute. Fy fan vad gullig. Jag vill ta med hem. Ja. Jag har aldrig sett en så gullig. Nej. Jag ska ta mitt första steg någonsin på en nepalesisk hängbro. Det här har jag sett fram emot. Det här är så jävla ikoniskt för den här trekken. Det är högt alltså. Det är inte helt oläskigt. Ja. Det är asvingligt här när man har kommit ut lite. Det känns som att man går på en lina i luften. Another day, another bat. Nej. Dalbat. Så ser ut alltså. Det här är vårt liv. Nu kommer den. Det var väldigt gott tack. Det var bra Dalbat. Det man har hört är att det ska bli sämre och sämre. Ju högre upp man kommer, ju mer declinar Dalbat. Ska vi se. Nu har vi ju sett lite honung där och här uppe i bergen så är det någonting som heter madhoney. Det är något man hallucinerar om man äter för mycket av. Ja, exakt. Som vi har sett på YouTube. Och man kan tydligen må jävligt dåligt av det om man äter för mycket av det. Det är speciella blommor som de tar nektarna ifrån. Och så om vi lyckas komma upp där, då har vi ju lite honung att hallucinera på. Ja, det är sant. Pontus, har du dina klätterskor med dig? Nej, tyvärr inte. Honung. Grabbarna vill ha honung.
Detta här Iskabu Ugly. Jävlar. Fan, vilken känsla alltså. Jag känner mig verkligen att det är här vi ska bo. Ja, verkligen. Hotell Sherpa. Good job lads. Good job. Bra öst. Good job Pontus. Snyggt. Jag känner det då, första stegen. Känns bra. Ja. Det här var ju den lättaste dagen av alla dagar. Jag ska mer än dubbelt så högt upp. Så att, det är ju dag 1 av 9. Ja. Och det är här vi ska bo. Sen vi kom så har vi spelat den längsta Chicago-rundan någonsin. Så nu, vi har inte ens kollat in rummet. Nej, det har ju hunnit bli mörkt. Alltså, från att det var ljust. Ja, det har hunnit bli läggdags. Oj. Egen toalett också. Åh jävlar, det var ju lyxigt som fan. En sån lyx tror jag inte vi kommer ha länge. Det kanske bara är här. Här ser hur trevligt ut som helst. Det var inte det här jag förväntade mig. Jag förväntade mig något mer spartanskt. Ja. Så nästan ett golv. Där man... Här kommer man ju sova som en prins alltså. Ja. Och det kommer man behöva. För imorgon börjar det på riktigt. Det kommer vara en tuff dag imorgon. Det är mycket uppför imorgon. Alltså det är det vi är inför. Alltså imorgon, då börjar äventyret på riktigt. Sådär. Ja. Det är ny dag. Ny dag, nya möjligheter. Kolla vädret alltså. Ja, jävlar. Ja. Det är helt blått på himlen. Ja, det är något nytt idag. Man har ju inte sett de här bergen när vi gick här igår. Ja. Nej. Det var så alltså, molnigt. Och... Jävlar, det var sjukt. Jag kan säga så här, för nu ska vi upp till Namche Bazaar, som ligger runt 3,3 eller någonting. Så det blir ju att klättra ganska mycket uppåt och sen så då kommer vi faktiskt börja komma upp till bergen också. Ja, det är nästan 1000 höjdmeter vi ska klättra idag alltså. Där skulle man vilja ta en sipp. Not for tourists? Yeah. You need Sherpa belly. Yeah. Sherpa belly. I will try to get it. Yeah. Kolla upp där alltså. Så jävla mäktigt. Man känner kraften i den. Yeah. Jag var ju Swedish Michael Jackson när jag var liten. Jag älskar fortfarande Michael Jacksons musik och jag älskade att dansa till den när jag var liten. Det var grymt. Jag hade ju uppvisning för er ibland, grabbar. Kommer ni ihåg det? Jonsson körde alltid Michael Jackson-uppvisning på fyllan när vi var typ 15-16. Och till slut blev det lite uttjatat. För så fort vi hade druckit några bärs och sen så kom Jonsson och hade igång Michael Jackson-musik och sen... Det är så jävla typiskt mig att bara haka upp mig på grejer på ett sjukt sätt. Tills ni blir galna. Vad ger du för rating på han då? Fan 10 av 10. Ja. Nepalis Michael Jackson var bättre än vad jag någonsin var faktiskt. Det är nu äventyret börjar på riktigt. Nu är vi inne i Sagarmatha National Park. Regionen, ja. Det är det nepalesiska namnet för Mount Everest. Ja. Jag hör Iskabu. Nice. Jävla king. Fan, det känns jävla tryggt alltså. I vårt lingo nu. Ja, verkligen. Det är här vi ska krubba. Alltså. Han säger skabo så jävla fint. Ja, han säger perfekt. Ja, verkligen. Det är fan bättre uttal än Jonas. Ja. Nu är det dags för Dalbat, grabbar. Ja. The Daily Dalbat. Hallå. Hur kändes det där? Det kändes bra. Det är bara ett hål i... Följ med här så ni ser hur en nepalesisk toalett ser ut. Det är bara ett hål i marken. Ja, kolla där. Det är väldigt svårt att baja på vägen. Med de här byxorna blir ett problem. Man skulle vilja ha en sån här läderhosen-fack i rumpan. Eller hur? Ja, faktiskt.
Jävlar, det har rasat här. Ja, här ser det ju skört ut. Här är floden delvis som rinner in. Men nu är det ju, det här kommer ju vara väldigt mycket uppför nu. Det är ungefär 600 meter. Det kommer ta kanske 3 timmar. Så vi kommer till 3400 där Namche Bazaar ligger. Ja, här är det tydligen en del av vandringsleden som nyligen har rasat. Så då måste vi ta oss över en inte så satt led. Vi går en i taget. Ja, det var ju fan det första lite läskiga partiet alltså. Jävlar. Kändes lite sketchy alltså. Ja. Jag tror det har blivit ett jordskred här. Man var tvungen att trixa lite för att ta sig över. Yeah, last year so heavy rain then landslide from here. That's why really? Yeah. Last year? Yeah, last year. Mm. Nu ska vi gå över fan den mäktigaste hängbron jag har sett alltså. Hillary Bridge. Hillary Bridge, är det namnet? Oh. Jäklar! Det här är fan en sjuk bro! Det är så jävla högt upp. Det var lite svindel nästan. Det här är fan alltså 100 gånger sjukare än någon annan bro vi har gått över. Jävlar, ja det är fan inte för en höjdrädda. Mycket åsnetrafik. Måste vänta in åsarna. You want some gotto blandat? Wow, thank you. Some Swedish candy, quite sour but good. Yes, yes, yes. Jättebra. Jättebra. Ja. Thank you, please. Good. Yeah? Yeah? Sour. Sour. Sour, yeah. De är för snabba för mig alltså. De är ju inte påverkade av höjden överhuvudtaget. Nej. Det är det. Det är Namche det där. Jävlar. Ja. Namche Bazaar! Namche. Bra jobbat. Är det här vi ska bo? Är det här vi ska bo? Vi ska bo! Nu är vi på en höjd som gör att här kommer vi börja känna av och få problem med höjden. Ja. Det är härifrån äventyret börjar. Nu är höjdmetrarna börjar räknas. Jag har aldrig spenderat så här mycket tid som vi kommer göra på den här höjden någonsin i mitt liv. Nej, jag tror det här är säkert mitt rekord. Ett andetag här är ju 70% av vad det är ett andetag i Stockholm. Är det det? Ja. Är det så? Okej. Det här är ju världens högsta pub. Ja, en Irish pub på 3400 meters höjd. Det kan man se för att det ligger en jak precis utanför entrén. Så jävla sjukt alltså. Ja, vi har trekkat i nästan 8 timmar idag. Man är trött nu. Hungrig. Hungrig? Ja. Rullar du? Vad har han nu? Vad är det som händer? Det ser så glad ut. Nej, ölkorv till grabbarna! Har du smugglat med dig ölkorv? Shit, smugglat ölkorv alltså. Hela vägen till Namche Bazaar. Jonsson har gått runt alltså, hela vägen hit och snackat om fan vad gott det hade varit med ölkorv. Skål grabbar. Skål.
Det här är ju guldet. Jag har fått in garlic soup, vitlökssoppa. Garlic soup is supposed to be good for altitude. Yeah, this is supper, garlic soup. Det var jättegott. Det var lite så här, alltså fried garlic smak. It was good. Yeah, nice with warm soup. Typ det bästa sättet att inte bli väldigt höghöjdssjuk är att dricka alltså sjuka mängder vatten. Alltså så jävla, jag har aldrig druckit så mycket vatten i hela mitt liv som vi gör de här dagarna. Du är också väldigt, väldigt duktig på det. Jag är en av de bästa. För jag trodde inte att alla, eller att ingen har haft någon känning av höjden överhuvudtaget. Det trodde inte jag. Jag trodde minst att i alla fall någon skulle ha ont i huvudet nu. Men ingen har känt av någonting. Jag har haft lite ont i huvudet. När jag vaknade. Jag har fått en uppdatering av Jonas nu. Hur går det för? Det verkar inte gå superbra. Är det så? Tyvärr. Han skrev det. Jag har varit lite täppt i bihålorna och hade lite feber i förrgår. Men mår bättre nu. Skriver han sig till att sprita händerna ofta och jämt innan ni käkar. Och gå med buff hela tiden. Ja, jäklar. Okej, det är viktigt som fan. Nej. Hej. Jag tar in med ögonen och passar mig för ljust. Men jäklar, nu ser man ju bergen. Ja. Shit, vad sjukt alltså. Man såg man inte igår. Nej. All right, då är det morgonen på dag nummer 3. Och idag så ska vi för första gången göra en akklimatiseringshike. Vi kommer att gå upp till högre altitud. Och sen kommer vi gå ner tillbaka hit och sova här en natt till. På den här höjden som vi är nu, då kan man liksom börja känna av höjdsjukesymptom och så. Ja, man har sovit kanske lite rangligt. Ja. Det har inte varit den bästa nattens sömn. Men jag kände nu vi gick. Jag har typ gått så här 20 trappsteg och pulsen bara spikar direkt alltså. Men också en grej, det är att idag kanske är första gången vi ser Everest. Ja, vi ska till Everest Viewpoint som ligger på högt var det? 3,8 eller något. 3,8. Nu kan man se Everest här för första gången. Bullen där. Ja, det är Everest. Jävlar. Ja, fan vad sjukt. Jag får gåshud. Ja, jag trodde fan inte vi skulle se Everest redan idag. Nej, vi har haft tur med vädret också. Det är inte säkert man ser det här. Men det är det här vi har jobbat för ju, de här dagarna. Och komma hit och se det för första gången. Ja, det där är världens högsta berg alltså. Jävlar, men det är långt, alltså det är långt bort. Det är långt vi ska. Det skrämmer mig lite. Eller det skrämmer mina ben. Jävlar alltså. Det är mäktigt. Ja, känner du att du hade velat stå där uppe någon dag? Ta toppen. Ja, jag tror det. När du ser den. Ja. Hade du velat? Berget kallar. Jävlar. Där nere börjar vi va? Jo, där har vi gått förbi. Eller hur? Ja, absolut. Vi träffade precis en kille här nu som började snacka om att han har... You climbed Everest, right? Yeah, I climbed Everest 2 years ago. 2 years ago? Yeah. And summited? Yeah. It was very hard. Yeah. The hardest part of climbing is the high altitude, but I think it's almost mental because we have to face dead people. They die in front of you, and you cannot do nothing. Nothing. Because you have to just... Yeah, you have to survive. You have to survive, You cannot help anyone. 2023 was the deadliest season ever on Everest. We were a team of 4 climbers, 4 friends. But in the summit was snowstorm. One of us, Jason, died in the balcony. Oh shit. And what happened? Like, did he fell or? No. Exhaustion. And has high altitude cerebral edema. Oh, okay. The other guys, we had very serious frostbites. Yeah. I had to ambulate one of my toes.
Oh shit! For 1 year, I was in the hospital because I have a lot of thrombosis. Oh, for 1 year? When I came back in base camp, I have 53 oxygen. Oh shit! So you couldn't restore the oxygen? Back in base camp. Oh. Yes. After the expedition, I have PTSD, post-traumatic disorder. We climbed 120 and 25 people died. Oh. Here is the exactly location that our friend died. Oh, in the balcony here. Jason, and we lose Jason. Yeah. Wow. You can see in the memorial area, we have a plaquette for his memory. Sorry for your loss. Everest is Everest. It's very hard. Yeah. Many people say that Everest is commercial, is easy, but it's not. No. It's not. It's the highest mountain on earth. Medical also, hospital also. Yeah. You can go to the hospital, you can go to rest. Då är han där på sjukhuset tills vi kommer tillbaka sen och så drar vi till Kathmandu.